Tjenare, tjenare på er. Här var Lord Hasse och nu har vi kommit till Linköping till Kajak Store där vi ska plocka på oss lite effektprylar till kajaken och surra lite med de som jobbar här. Följ med så ska ni få kolla. Välkomna, Lord Hasse här. Okej, okay, då har vi grejerna här vet du. Jajamän. Spännande att se. Vi ska kolla lite på vad heter det, på tonerna till VHF-radio och lite såna här grejer. Batterier. Lanterner. Så det här kommer bli så jävla roligt. Ja, det ska bli grymt att följa dig det här. Ja, kul. Det är också letat efter, det finns ju små varianter. Mm. Den här kändes som att... Ja, den kommer upp lite, speciellt om du går ner i vågorna. Om det är lite så är det faktiskt... Den här tappar man sällan. Den här kommer bli skitbra. Jag kör den alltid på. Ja, just det. Och då har man den här lådan så kommer den bli... Ja, men precis. Nej, men den där kommer bli klockren. Vad fan tänkte jag mer på? Det var fan... Den här är ju inte så jävla svår att... Nej, det var två skruvar. Eller så kör du med bult under bara. Det där är typ en sån standardlösning. Det här är den jag kör med. Den är ännu mer lite med ficka. Men nyckeln är framförallt när du paddlar också att du har så mycket utrymme här som just möjligt. Just så att du inte sätter paddlingen. Och även att du har möjlighet att sätta en sån här dyk/kajakkniv. Eller att du kan trycka ner VHF:en. Den sitter den. Just det.